vänner. Hjärtligt välkomna ska ni vara till nytt avsnitt av Fröding, Söda och Fredrik. Ja, från Ölkultur med David och Fredrik. Vi sitter här och börjar salongsberusa oss som man inte bör, men det har vi gjort. Det får man. Ibland. Ja, men vi firar påsk. Ja, det är påsk nu. Det är påsk. Herregud. Och vi dricker påsköl. Den här gången är det dags för Three Hearts påskbryggd. Precis. Som är en mörk lager bryggd på Krönlines. Som är ett makrobryggeri. Typ enda svenska bryggeri. Det vill säga att de är inte ett litet hantverksbryggeri och de är inte ett stort industribryggeri. Och det är alltså en påsklager på 6%. Kan man det? Ja. Ja, vi kör vidare. Oj, jag ska hämta mitt glas som står på. Jag kan konstatera att... ja, det doftar. Jag provade med den julölen här. Den fick ganska bra betyg. Tyckte den var... Det är så att den är brygd med Münchner, malt och aromaka. Ja! Ja! Det häller på. Oj. Nu blir vi fulla. Och det roliga är att det står på kapsylen. God helg, önskar vi på Krönlein. Ja. Och här känner man genast en tydlig ton av malt framförallt, men det är även lite humle. Men det är på malten. Luktar lite industriellt där, men ja. Okay. Jag känner så väldigt mycket faktiskt om man ska vara. Nej. Men den har ganska fint skum, det är ju inte det här vita trista skummet, det är lite beige, skräddigt skum. Mm. Den har ju väldigt mörk färg i övrigt. Ja, väldigt rostat. Ja, vi tar och smakar. Mm. Sött. Mm. Nötigt. Nej. Lite liksom svaga kaffetoner tycker jag. Ja, jo det kan vara. Det är ett kort smak, direkt från asfalt för annars annars men det är ingenting som dröjer sig kvar liksom när den slinkar ner liksom. Ja. Vad tycker vi om detta då? Nu får vi gästabud här snart. Ja, nu kommer det folk där som helst kanske så vi... Ja, det har kommit snart. Men ja, i alla fall, betyg kanske vi är på. Ja, just det. Jag skulle vilja ge den här... Jag tycker den förra gav jag 3,7 har jag för mig, 3,6. Jag tycker inte den här håller den klassen riktigt. Här får den, jag tar ett ganska jämnt betyg nu trots att den är min vanliga bloggskala. Den får en svag 3. Ändå ganska, tror det funkar bra till liksom påsk, de här feta rörorna med räkor och ägghalvor. Men ändå inte riktigt klockrent påskhavet. Jag själv tycker att de har rätt, vad ska man säga? Jag upplevde inte att den smakar så mycket faktiskt. Nej. Så jag är lite besviken på den här. Jag hade förväntat mig mer. Ja. Så den får en 2 av mig. Oj! Den är inte på något sätt äcklig eller så att... Och så, men det var lite... Nej. Fejsy. Ja. Och jag kan lägga till här på slutet att det känns inte att det är 6%. Nej, precis. Det känns inte alls som att den berättigad av så hög. Nej. Ja, vi får tacka för den här. Ja, det tycker jag vi gör. Skål på er. Skål och glad påsk.